Nu kan ni luta, nu kan ni draga det, nu kan ni äta upp och doppa det där. Förstår jag, förrige mig under 24 dagar, då ska jag ju få här upp och grejer. Välkomna. En oerhört fin seinhöst, lördagsmarja. Skulle jag gå en Leif ut och jaga några häran. Och vi får hitta hajdarna och vi släppt. Och faktiskt så fäng vi upp två härar och vi skötte varsin. Och en sån där fin höstdag, först marja, så är det ju omöjligt att fara hem om en kaka är bara mitt i den eller gatenstan. Man vill ju vara ut och njut så länge det går. Jag vet inte vem av oss som får och talat att kanske det här stor gräsindren vid grönskalla har kommit från fjälls. Jag vet inte. Men hur som helst så är vi när vi fara och skåda ute i terräng. Så vi kör till strandbit och så stannar vi bilen och så gäng vi ut i Tajda och så gäng vi en del pedika. Eller när redan upp på kanten så såg vi långt ner eller vid Hårtum hur de skrocklade upp av. Och så sa vi nämligen var vi krupat. Och vi fot om fötterna. Ju närmare vi kommer, ja, då kommer ju då Talbersbacken mela. Ja, men vi viskar att vårt andra sidor förstår vi kommer ju inte. Vi kommer ju inte annan än vi ska prova. Så vi bestämde oss att göra ingenting om än vi blir ända upp till Harsen. Så vi var på höger sida, han var på vänster sida. Alltså, kröper vi i backen och jag var bort i sjöblaut. Och så då vi kommer upp, det var som en liten kul då, då hade det kommit samt att de skulle skjuta, de löfte skulle skjuta på höger och han skulle skjuta på vänster. Och mycket riktigt, vi hann ju bara komma upp på de vattenhopen där, så då löfte de 20-31 kanske. Och jag smal ju då, fyrsmälla, pang, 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 pang. Och hej som ibland händer, så kan det fara några stankhager då. Här stenar jag alltså fyr gräsänder kalla. Men 15 har fått snehager i sig. Så han var tjare. Så han ser mot Sörlandet. Och bajt i sig där i en vidig kvist och väder. Och jag sa att Leif, det var hede ut att ta någon kvist. Att de kommer att räka sig till ihop det här. Ska jag simma över och hämt 15. Klädde av med nätchen. Simma över ån. Han var inte så bra i 20 meter kanske. Nja upp i gräsan och skadelbacks. Och jag som jag tror att det är speciellt känsligt för. När jag uppåt kroppen för mig och gångade den av. Men det var en weedy som kom ut på det landet. Så nja upp i med de vidiga. Alltså, jag ska dra mig upp. Och då jag kom till landbacken. Så hade jag ställt en hagelbössa upp ett tall. Så här i vingslaget, så jag ihåg hagelbössa och det stod i natchen och skjuter två skott. Men det var ju naturligtvis, boom, vi var väl ihop frösse. Det var inte frösse som idag, det var inte. Men det var inte långt från, för här jag ett. Då var det bärdika frösse, så inte var det någon sommarvärme i vattnet. Men en upplevelse i allra glöm. Jag tror inte Leif gör det heller.